Hej, Johan Guterstam heter jag. Jag är beroendeläkare och forskare här i Stockholm. Jag är också ordförande i Svensk förening för beroendemedicin. Och idag ska vi då prata om cannabisberoende och cannabis relation till psykoser och lite gå in på vad forskningen säger om de här frågorna. Och det är förstås ett ämne som ligger mig varmt om hjärtat som beroendeläkare och psykiater också då. Och jag tänkte att vår agenda skulle se ut så här ungefär. Att vi pratar lite grann om bakgrunden, centrala begrepp när man diskuterar de här sakerna. Sen går vi in på cannabisberoendet först då. Hur ser det ut? Hur funkar det? Vad finns det för behandling för cannabisberoende idag? Och sen går vi över till den här frågan om cannabis och cannabis relation till psykoser då. Hur funkar det på kort sikt och på längre sikt med långvarig psykossjukdom? Och så ska vi sammanfatta lite grann på slutet. Men innan vi går in på det så tar vi liksom bakgrund med att bara definiera några centrala begrepp som vi måste ha klart för oss när vi pratar om de här sakerna. Och först till att börja med cannabis, låter självklart kanske, men det är ju ett ganska brett begrepp egentligen. Det är olika rusgivande produkter som kommer från cannabisplantan från början. Och hasch och marijuana är väl de mest välkända förstås. Sen har vi begreppet beroende som ju kan användas i vardagsspråket också, så där, men också är ett psykiatriskt syndrom då, som definieras i våra diagnosmanualer. Och de viktigaste symptomen därför på ett beroende är att man får ett bristande kontroll över sitt drogintag. Man har svårt att dra ner eller sluta. Det får också konsekvenser på ett negativt sätt för andra saker i livet. Ja, det går ut över andra aktiviteter och relationer och arbete och hur man funkar i vardagen och så. Så det är vad vi kallar ett beroende då. Sen har vi psykos som är ett kanske lite mer svårdefinierat begrepp egentligen, men det handlar om en typ av grav förändring av verklighetsuppfattningen och ibland också självuppfattningen som kan vara förknippat med en lång rad olika psykiska sjukdomar då, psykos. Och schizofreni slutligen då, det är en så kallad psykossjukdom där man över många års tid i regel då har återkommande psykotiska symptom och ofta en ganska stor funktionsnedsättning. Så personer med schizofreni behöver ofta ett livslångt behov av vård och stöd helt enkelt. Så det är några begrepp som vi kommer återkomma till under den här föreläsningen. Om vi inleder då med lite basic kunskap om cannabis, sådär, de akuta effekterna, vad händer när man röker cannabis? För det är ju som rökdrog som det är vanligast att det används, va? Och till att börja med så är det ju väldigt liksom vanligt, ju. Det är ju våra vanligaste illegala droger och så ser det ut över i stort sett hela världen. Men ruset här då, det folk beskriver som använder cannabis är ofta en välbehagskänsla. Många beskriver också en sorts lugnande effekt, att man känner sig mer ångestfri och kanske en del använder det för att kunna sova till exempel. Dämpa smärta, sådana saker. Något annat som är tydligt under ruset och kanske ibland mer för omgivningen än för användaren själv är en kognitiv påverkan. Det har visat sig också i studier att den som har rökt cannabis presterar sämre på massa olika neuropsykologiska tester till exempel. Och inte minst saker som har att göra med minne och korttidsminne och lära sig nya saker och sådär. Allra mesta av det här går naturligtvis över när cannabis går ur kroppen då. Men det kan vara ganska påtagligt under den stund då personen är påverkad av cannabis. Som för alla droger så kan cannabis orsaka abstinenssymptom. Och abstinens betyder egentligen avhållsamhet bara, va? Men det handlar alltså om symptom som uppstår när man har varit i ett rus länge och sen tar man bort eller minskar snabbt på drogintaget. Och då har liksom hjärnan vant sig vid att få cannabis i det här fallet då, och när det inte längre tillförs cannabis så blir det liksom besvär av det helt enkelt då. Och vanliga symptom där i cannabisabstinensen är oro, det kan vara sömnstörningar och det kan vara överdriven svettning som i handflator och sådär. Som det antyds kanske då så är det sällan allvarligare symptom om man jämför med till exempel alkohol eller opioidabstinens som kan vara ganska dramatiskt och väldigt plågsamt eller till och med farligt, så är cannabisabstinens relativt lindrigt då, även om det kan vara ganska utdraget över någon veckas tid ibland.
Hur ser det ut med långtidseffekter då? Ja, här finns det en hel del forskning då, och en del ansatser har gjorts för att försöka ta reda på kroppsliga komplikationer då. Till exempel skador på luftvägar av att man röker återkommande. Och även skador på immunsystemet då, för kroppens eget cannabinoidsystem som finns är ganska involverat i vårt immunförsvar och så. Kruxet är då att det är ganska svårt att på ett riktigt träffsäkert sätt fånga vad som är cannabiseffekter och vad som till exempel beror på att man också röker tobak, va, som ju skadar hela kroppen nästan på massa olika sätt. Så man kan väl säga att det inte riktigt är definitiva resultat på den fronten ännu då. Men något som fått mer uppmärksamhet är de psykiatriska komplikationerna och både effekter på sånt som kognition, alltså tänkande och minne och sånt där, men framförallt då risken för psykos och schizofreni som vi ska snacka mer om alldeles strax. Men en punkt vi skulle ta upp först är ju då det här med beroendeutveckling, alltså att man tappar kontrollen för sitt drogintag och har svårt att sluta med det. Och det är då en viss andel av alla som testar cannabis som utvecklar ett beroende. Och här finns det en del undersökningar från USA framförallt där man har försökt räkna på det här. Hur stor andel är det egentligen som utvecklar ett beroende av de som har testat en drog? Och den här illustrationen har några på nacken nu, men siffrorna står sig relativt väl. Då, och då kan man se längst ner i den här stjärnan då, så är det cannabis då, som där ungefär 9% enligt den här studien från 90-talet utvecklar ett beroende. Och det brukar ligga där omkring någonstans mellan 5-10% så där, som utvecklar ett cannabisberoende av alla de som testar cannabis då. Och det är väl ungefär jämförbart med många andra droger som ni ser i bilden där då. Möjligen lite mindre än alkohol till exempel, men mer än en del andra, kanske mindre vanliga droger då. Hur kan vi behandla cannabisberoende då? Och ja, man kan snegla på de här nationella riktlinjerna vi har för vård och stöd vid missbruk och beroende som Socialstyrelsen uppdaterar med jämna mellanrum. Och där konstaterar man då att det är ganska tunt vetenskapligt underlag tyvärr. Det saknas till exempel farmakologisk behandling. Vi har inga läkemedel som hjälper folk att avstå från cannabis eller så, bli drogfria. Det man framöver istället är olika psykologiska insatser och framförallt motiverande samtal och motivationshöjande samtal är en viktig del av det då, precis som för många andra beroenden. KBT-baserad återfallsprevention verkar också liksom kunna ha en plats här för cannabisberoende. Det finns en del studier av det. Sen finns det som kanske mest utbrett i Sverige egentligen är något som kallas för haschavvänjningsprogrammet, eller HAP, som finns i väldigt stora delar av landet. Och en svensk variant liksom, som delvis är relaterad till de här MI och återfallsprevention också. Men har lite speciell utformning och designat framförallt för svårt cannabisberoende patienter. Man upprepar väldigt många budskap om kognitiv funktion och följer patienter genom abstinensen och så vidare. Tyvärr finns det fortfarande inga riktiga studier gjorda av det här som är publicerade och så. Och man kan inte säga att det har något vetenskapligt stöd direkt då, även om principerna delvis är liknande, mer evidensbaserade program då. Men ja, det används fortfarande i Sverige, så viss erfarenhet finns ju av det i alla fall. Om vi går över då till den här frågan om psykoser mer då, och så tänkte jag att man skulle börja och ta det på något sätt från lite vetenskapsteoretiskt perspektiv kanske här, och diskutera den här frågan att varför är det egentligen så vanligt att droganvändare har psykiska problem? Det är verkligen slående när man träffar, jobbar i beroendevård eller psykiatri för den delen, att det är jättestort överlapp här. Många av dem som har psykisk sjukdom eller mår väldigt psykiskt dåligt har också en aktuell droganvändning. Och man kan liksom få, det är lätt att tänka sig att det kanske beror på drogen allting. Slutade de röka cannabis så skulle de kanske vara friska eller liksom leva ett vanligt liv liksom, och inte behöva vara på sjukhus eller så. Men det kan vara lite förhastad slutsats, för det kan nämligen vara flera olika liksom förklaringar till det här fenomenet att överlappet är så stort. Och jag tänkte lyfta fram tre olika sådana liksom vägar, om man säger så. Och det första är väl den som kan ligga nära till hands då, att man tänker att drogpåverkan här, till exempel cannabispåverkan och cannabisabstinens, det kan ju orsaka psykiatriska symptom.
Och så är det ju verkligen. Det är liksom en direkt kausalitet, en direkt orsakssamband där att drogen ger det psykiska lidandet. Kruxet är att det kan också vara precis tvärtom då. Alltså att psykiska besvär ger droganvändningen. Att folk som mår psykiskt dåligt har en större tendens att använda droger av massa olika slag. Och det inkluderar också cannabis. Då har vi liksom en omvänd kausalitet, ett omvänt orsakssamband. Och slutligen då en annan stor förklaring kan vara att vissa faktorer då, och det kan vara genetik, det kan vara utsatthet för trauman eller fattigdom eller vad som helst, olika miljöfaktorer, det kan ju öka risken för både droganvändning och den psykiska sjukdomen. Och då pratar man om confounding eller störfaktorer, att det är egentligen inte liksom ett orsakssamband mellan drogen och det psykiska lidandet, utan bägge orsakas av någonting annat. Och det är allt det här som blir väldigt viktigt för forskningen att försöka hålla isär de här olika bitarna. Men när man som kliniker kanske ser liksom att det är ett jätteöverlapp här, men hur hänger de här sakerna ihop? Och vi ska kika lite grann på studier som har försökt nysta i det här lite närmare. Och om vi börjar i lite mer akuta skedet på något sätt, då, vad händer med akuta psykoser och sådär? Här finns det lite tydligare på sätt och vis evidensläge då, än när det gäller långvariga sjukdomar som schizofreni. Och det är liksom uppenbart att cannabis, om man tar väldigt mycket, så kan ganska många människor få psykotiska symptom. Och här kan det vara viktigt att skilja ut lite grann vad i cannabis det är som har de här effekterna då. För det är ju så att cannabis innehåller hundratals så kallade cannabinoider. Det är liksom inte en enda cannabismolekyl sådär, utan det är massa olika saker i cannabis som ger dess effekter då. Och en viktig sån är tetrahydrocannabinol, eller THC som vi ofta säger då. Och det är den som har mest beroendeframkallande effekten, och det är också den som verkar vara ansvarig för de psykotiska symptomen om man tar för mycket cannabis. Och då finns det ju kontrollerade, liksom välgjorda experiment där man ser att omkring ungefär hälften av dem som får en hög dos THC, även om de är helt friska innan, så får de olika grader av psykotiska symptom. Så det är liksom en direkt effekt av drogen som man inte får med placebo, så att säga. Det är en psykosframkallande effekt här, akut. Det finns också faktiskt lite kontroversiella, men ändå studier av patienter med schizofreni som får cannabis på ett kontrollerat sätt. Och då ser man faktiskt att symptomen hos de patienterna förvärras. Så psykotiska symptom förvärras också hos de som redan har det, men kan också framkallas hos friska av THC. Något som är intressant och studerats ganska mycket på senare år då är att faktiskt en annan komponent i cannabis, nämligen cannabidiol eller CBD, verkar kunna dämpa den här psykosframkallande effekten av THC. Så det är någon kanske balans i det här, i alla fall i vissa beredningar av cannabis, som gör att den akut psykosframkallande effekten inte blir lika stark. Vi kommer återkomma lite grann till det, för det har nämligen förändrats och proportionen mellan de här två över tid lite grann. Men om man kikar då på de här akuta drogrelaterade psykoserna, så är det ju ofta så att de klingar av relativt fort. Det är liksom en giftig effekt av den drog man har fått i sig. Så inom 1 till 2 dygn efter att drogen tagit upphört så återgår man mer till normal funktion igen. Och det kan gå snabbare och lindrigare om man får behandling då, naturligtvis. Kruxet oftast med drogrelaterade psykoser är att det är en stor risk att få nya symptom vid förnyat drogintag. Att man återigen får paranoia eller hallucinationer eller vad det nu kan vara som man har drabbats av. Och på sikt så finns det också risk för långvarig psykossjukdom som schizofreni. Och det där har studerats nu i flera stora såna här registerstudier som man kan göra i skandinaviska länder genom att länka personnummer med utfall i sjukvården över lång tid. Och den första studien som gjorde det här var en finsk studie här som kikade på alla som fått diagnosen drogrelaterad psykos. Det är det som är så att säga, tidpunkten 0 här nere på x-axeln som ni ser. Så man har följt upp dem över 8 års tid och sett hur många av dem som fått en diagnos drogrelaterad psykos har så småningom fått diagnosen schizofreni, det vill säga en långvarig psykossjukdom. Och då kan man se att
På längre sikt då, alltså över några års tid, så är det framförallt cannabispsykoserna, alltså så här, som utmärker sig. Det är de som i mycket högre grad utvecklar schizofreni. Och efter en 5 år så där så är det ju nästan hälften av dem som fått diagnos cannabispsykos som har fått diagnosen schizofreni. Så det är en tydlig överrisk också jämfört med andra drogrelaterade psykoser som ni ser har lite lägre andel här. Men slutligen då, den här med cannabis och schizofreni, alltså den här långvariga psykossjukdomen som man verkligen, verkligen vill undvika. Då. Där har en viktig forskningsfråga i decennier nu varit om cannabisanvändning orsakar schizofreni. Är det så att personer som inte skulle fått schizofreni annars får det för att de har rökt cannabis? Och här var det faktiskt en svensk studie som var den första liksom, riktigt vassa epidemiologiska studien som identifierade ett tydligt samband här. Och det är det man kallar för svenska värnpliktsstudien som publicerades i Lancet då, för 35 år sedan nu. Men den är liksom en klassiker i den här genren kan man säga, av Sven Andreasson och kollegor. Och där utnyttjar man då det faktum att i slutet av 60-talet så hade de som mönstrade i Sverige fått svara på frågor om sin cannabisanvändning fram till mönstringen, alltså i slutet av tonåren. Då. Och då kunde man kvantifiera det här i olika staplar som ni ser där i grafen, där man har liksom 0, 1 eller ja, stigande grad av cannabisanvändning. Då. Och sen kunde de forskarna 20 år senare kika på hur gick det för dem som hade rökt olika mycket cannabis här när de mönstrade? Hur många av dem utvecklade schizofreni? Så det är på grafen här illustrerar då hur många fall av schizofreni per 1000 personer här. Och då ser man ju tydligt sånt där dos-responssamband, att ju mer man hade rökt i slutet av tonåren där när man mönstrade, desto större risk hade man för schizofreniutveckling. Och överrisken verkar ju ganska stor, alltså det är ungefär 6 gånger vanligare då i den grupp som rökt mycket jämfört med de som inte hade rökt här. Och sen dess då så har det kommit under de här decennierna en lång rad andra studier som kikat på det här på massa olika sätt. Då. Och på flera sätt har det bekräftat studiens slutsatser men också modifierat det lite grann kan man säga. Ja, nu är det väldigt mycket forskningsstöd för att intensiv cannabisrökning ger en ökad risk för schizofreni. Och, men något som modifierat det här lite grann då, det är att sambandet förklaras delvis av störfaktorer, confounding. Det kan vara sånt som annan droganvändning, men det kan också vara till exempel genetiska faktorer som ger ökad risk både för cannabisanvändning och för schizofreni. Så det handlar inte bara om ett orsakssamband och den här stora överrisken som Sven Andreasson såg på 80-talet. Ett annat intressant fynd tycker jag, och viktigt kliniskt på något sätt, är väl att cannabisanvändning försämrar prognosen vid schizofreni. Och det är alltså om, även om man har schizofrenidiagnosen så kommer cannabisanvändningen kunna göra det värre då. Och de har mer tid på sjukhus och mer tvångsvård och sämre funktion och sådär. Och det gör ju också att man kanske som läkare eller man jobbar i vården så kommer man träffa många av de här patienterna som har både schizofreni och cannabisproblem. För de hamnar oftare på akuten, hamnar oftare på sjukhus och så vidare. Några kvarstående frågor här i forskningen då är som fortfarande lite oklart. En sån oro kan man säga är hur risken för schizofreniutveckling påverkas av att THC-halterna, den här psykosframkallande komponenten i cannabis, har ökat ganska påtagligt över tid. Och det kan man se i den här metaanalysen som kom alldeles nyligen nu. Där man sammanfattat massa olika studier och sett att THC-halten, THC-koncentrationen i cannabis som man ser på gatan och så har ökat sakta men väldigt säkert liksom över decennier nu och är ju mycket starkare än den som cannabisrökarna i Sven Andreassons studie rökte i slutet av 60-talet. Så det är mycket mer THC de får i sig och tendens till att det kanske är mindre CBD också, så som kanske den här lite grann skyddande komponenten. En annan frågeställning är om syntetiska cannabinoider, så kallat spice, om det ger ökad risk eller ej. De kan ha en starkare aktivering av cannabisreceptorer i hjärnan. Så det finns en farhåga kring det också.
Men på det sätt som vårdpersonal tänker jag att den största och ganska obesvarade frågan tyvärr är hur tusan vi ska hjälpa cannabisanvändare med psykotiska symptom. Där blir det ju mer en akademisk fråga vad som orsakar vad och sådär, men hur ska vi hjälpa dem vidare och sådär? Och där finns det tyvärr alldeles för få riktigt bra studier för att liksom säga att det här är den absolut bästa typen av behandling för den här gruppen. Men om man ska säga någonting om det bara avslutningsvis här innan vi sammanfattar så finns det ju en del belägg i alla fall för akutbehandling då. Antipsykotiska läkemedel fungerar ofta ganska väl och man kan komma ur den här akuta cannabispsykosen på ett bra sätt. Vid långvariga symptom kan man också använda läkemedel och även vid schizofreni spelar de en viktig roll då. Kruxet är att det är ganska få studier som inkluderar beroendepatienter. De tas ofta bort när man gör liksom företagssponsrade studier och så där för att de kan vara svåra att följa upp och det rör till det i statistiken och så. Något man finns farhågor om kan man säga är biverkningar och också negativa effekter på beroendetillståndet till och med. Kan det vara så att folk söker sig mer till sin drog för att slippa biverkningar av sina antipsykotiska medel och så vidare. Men det är dåligt undersökt tyvärr. Men väldigt viktigt är förstås också den psykosociala behandlingen då, liksom omvårdnaden och omhändertagandet och liksom teamet kring patienten här då. Och där framhäver bland annat Socialstyrelsen något som kallas för Assertive Community Treatment eller ACT-team som är en liksom lovande metod här då, där vissa studier pekar på att det ger mindre sjukdomsbörda för patienterna. Generellt kan man också säga att kontinuitet här, att liksom man lär känna de här patienterna som kan vara liksom svåra att komma in på livet kanske och vinna förtroende av då, att det är väldigt viktigt med kontinuiteten och också samarbetet mellan olika samhällsaktörer då. Ofta är det både socialtjänst, kanske psykosvård och beroendevård som har liksom kanske olika huvudmän och allt möjligt som måste samarbeta och hjälpa patienter tillsammans då. De här patienterna hör ju till de som har det allra svårast och de får liksom inte falla mellan stolarna. Om man ska sammanfatta den här cannabisföreläsningen så kan man ju säga att cannabis innehåller mängder av olika ämnen. Håller fortfarande på att utforskas intensivt det här, men framför allt är det här THC som står för beroende och psykoserisken. Enligt stora studier verkar ungefär en tiondel av de som testar cannabis utveckla ett beroende någon gång och för de här personerna så saknas det tyvärr riktigt effektiv behandling. Ja, men man kan prova en rad olika metoder för att hjälpa dem att bli drogfria. Det finns ett starkt samband mellan cannabisanvändning och schizofreni och till viss del, men inte helt och hållet, så tycks det bero på att cannabis faktiskt ger en ökad risk för schizofreni. Det finns ganska mycket som talar för det med olika typer av studier. Men många frågor kvarstår och inte minst då kring hur man bäst hjälper de här patienterna. Och förhoppningsvis får vi bättre svar kring det i framtiden. Tack för uppmärksamheten.